det tog sin tid att få den gjord. Mm. Några år innan det liksom... Den låg som i pipeline ganska länge. Ja, just det. Och sen var det ju en process att hitta fram till rätt uttryck mellan bild och ord. Men det gick ändå... Man kände att det skulle bära hela tiden. Men det var några svängar bara fram tills att den satt riktigt. Hur skulle ni själva beskriva boken? Jag tycker att det är en bok som handlar mycket om glädje och frihet. Och för mig är den... Den är väldigt mycket barnets perspektiv på tillvaron och den här självklara känslan av att vi springer för att vi vill springa, inte för att någon, inte för att komma fram någonstans eller ha bråttom någonstans, utan bara för att man har spring i benen. Den känslan av att man passerar de här scenerna av både fantasi och verklighet och vuxenvärld och idévärld.